Ja, HG, det blev förlust senast mot Kurdiska med 1-0 på Stångebro. Hur leder din analys av den matchen? Att vi inte alls kom upp till vårt spel vi vill ha. Vi rullade, hade knappt två pass inom laget innan vi skickade en långboll. Och vi kom inte runt på kanterna en gång. Så det var jävligt synd att vi inte lyckades få fram vårt spel. Och sen åker vi på en straff igen. Det är jävligt synd, men sånt som händer. Ja, ikväll är det dags för LSV borta. Hur är din egen form inför den matchen? Jag har nog toppat formen inför den matchen. Så som det känns just nu har det inte känts under hela säsongen. Det har varit lite trög start för mig den här säsongen, men nu känns både kroppen fräsch och självförtroendet har ökat lite nu. Så det känns bra faktiskt. Vad är viktigt för att få med ett bra resultat i kvällens match? Våga rulla bollen på backen och komma runt på kanterna och sen vara riktigt heta i straffområdet. Vårat spel helt enkelt. Får vi till det så vinner vi ikväll. Det låter bra. Vad tror du LSV då vet om dem? Jag vet inte mycket om LSV överhuvudtaget faktiskt. Men senaste gången vi mötte dem på hemmaplan så var de ju riktigt vassa, så det blir nog jävligt tufft i alla fall. Så den saken är klar. Det är ju en jämn serie, många tuffa matcher. Sådär. Ja, exakt. Vågar du på något resultat då? Tips? Ja, vi vann ju 2-0 där förra året borta mot dem, så jag får dra till med 2-0 igen då och hoppas på det. Målskyttar? Fille och Petter tror jag stänker dit den. Han behöver det. Det är dags. Det är dags, Ja. ja, som sagt. Lycka till ikväll. Tack så mycket.